Hejsan Bosse! Hejsan! Vad roligt att vi får en stund så här i soffan och prata lite livet, tänkte jag. Absolut. Ja. Absolut. Jag skulle vilja börja med att ställa den här frågan till dig. Hur du lärde känna Jesus och när du blev en kristen. Ja, jag växte upp i ett varmt kristet hem. Och mina föräldrar släppte med mig till kyrkan redan innan jag knappt kunde gå. Så att jag fick ju med det här i min uppväxt, och vilket jag är jättetacksam för. Men sen flyttade vi till Stockholm från en småstad. Och där det började med att man kom till Årsta, man blev av med sin dialekt på 3 veckor. Det var liksom inget att välja på. Och sedan så flyttade vi till en annan förort som heter Lidingö. Och där fick man ju nya kompisar, och när jag började gymnasiet så ville man ju vara som alla andra. Och de flesta var ju inte kristna då. Så då ville man vara som dem, och sen ville man inte leva på sina föräldrars tro. Man ville ju liksom leva som sina kompisar. Och det blir liksom lite konflikt där naturligtvis, med dåligt samvete och så. Men sen när jag var 21 år så böjde jag knä inför Gud och började min vandring med Gud, kan jag säga. 21 år. 21 år. Ja. Och då var det allvar. Då var det på riktigt. Ja, då var det på riktigt. Ja. Så att, vad intressant. Jag tänker, var det någon speciell händelse där som fick dig att ta det steget? Eller var det någon person som hade liksom hjälpt dig på vägen? Ja, jag tror att det var framförallt en ungdomsledare, en kvinna där som hade bett speciellt mycket för mig. Men sen är det ju så att när man jämför den miljö, den tro som ens föräldrar har och var man befinner sig i själv. Det är en osäker ålder i gymnasiet. Så det kom någon slags känsla av dubbelmoral och en känsla av att nej, jag är inte lycklig i det här. Jag måste antingen bestämma mig för det eller bestämma mig för det. Och då bestämde jag mig för det. Och då blev det så. Då blev det så. Ja. Och sen den dagen har du vandrat med Jesus? Ja, det har jag gjort. Och några månader senare så lät jag döpa mig. Och så blev det. Och då var det på allvar faktiskt. Och den dagen har jag vandrat med Gud. Med Gud. Ja. Jag tänker att det här är en jättestor fråga som kommer nu. Men vad betyder, vad har din kristna tro, vad betyder den för dig? Ja, det är ju det är ju både vandringen, den dagliga vandringen, och även målet. Och men om jag beskriver så här, att jag tänker att när Gud skapade människan, då gjorde han det därför att han ville umgås med oss. Inte för att jag skulle gå i kyrkan en gång i veckan, eller att jag skulle ha en religiös beteende, utan vi skulle liksom kunna samtala med varandra. Och det är liksom basen för min kristna tro, att jag har haft den där samtalet och relationen med Gud. Och den har burit mig hela tiden ända fram till nu. Och han vet ju vad jag behöver. Men det han vill, det är att jag delar mitt liv med honom. Och det är liksom... Så att det är allting. Jaha. Allting kan man säga. Och det har fungerat på alla områden. Alltså även när det varit tider när jag har varit väldigt ensam och mycket sorg, ensamhet. Men det har funnits där också. Du har känt att han har varit med? Ja. Och det är tider i livet där man inte orkar be. Nej. Och då har vi varit ute och gått, Gud och jag.
Och då känner jag liksom den här värmen som omsluter mig. Jag har inget svar. Vi kanske inte pratar så mycket. Men jag bara känner att han finns där. Och en del har frågat mig ibland, men är du inte bitter att det här och det här har hänt i ditt liv? Men absolut inte. Jag bara känner att Gud han är målet med mitt liv och han är intresserad av mig. Jag får inte svar på alla mina frågor, men han finns där bara. Ja. Och så är mitt kristna liv faktiskt. Jag tänker temat för gudstjänsten som vi har idag, den är just det här att jag och mitt hus, vi vill tjäna Herren. Det är ord från Josua. Ja. Är det någonting som du har tänkt på med ditt liv då och med din familj? Det låter lite som det, du har varit inne på det redan. Men... Ja, absolut. Jag skaffade mig en utbildning. Dels, och under den tiden som jag utbildade mig så körde jag taxi. Och jag var med i något som heter Navigatörerna och där lärde vi oss bibelord utantill. Minst ett i veckan. Kanske mer. Och, så jag hade små kort som jag spände fast på askkoppen i taxin när jag körde och även på min Volkswagen, min privata. Och jag lärde mig jättemycket bibelord utantill. Och det är min bästa utbildning. Wow. Det är nummer 1. Sen så fick jag en utbildning om det här med att bygga hus och rita hus. Och när den var klar så sa jag faktiskt till Gud att okej, Gud, nu önskar jag att du kan använda min utbildning, eller mig, med den utbildning jag har. Och ibland tänker jag att det skulle jag aldrig ha sagt. För att ibland är det för too much. Men faktiskt, nej, det har gett mig jättemycket glädje. Och sen gifte jag mig. Eller vi gifte oss då. Och då fick jag möjlighet att bygga ett hus. Och då frågade vi Gud också. Ska vi bygga det här för att det var kvällar och nätter och lördagar och semester. 9 månader. Och då fick vi ett bibelord. Och då stod vi på det bibelordet. Och det var blod, svett och tårar bygga ett hus. Men vi gjorde det i alla fall. Och när det var byggt, då välsignade vi huset och sa vi Gud, det här huset vill vi ska vara använt av dig. Och det är en bibelvers i Psaltaren som säger Gud öppnar sin hand och mättar allt levande med sin nåd. Och jag tänker att den attityd som kristen, i alla fall för mig, det är att jag öppnar min hand och jag kan mätta människor med det han har lagt i mina händer. Min utbildning och mitt hus och vad är det än jag har. Just det. Du har säkert upplevt och varit med om en hel del i ert hus, i ert hem då, med tanke med den bönen. Ja, det kan man säga. Det kan man säga. Vad härligt. Ja, det har varit jätteroligt. Ja. Och jag tycker att inte leva med Gud. Boring. Jättetråkigt. Att leva med Gud. Jättespännande. Ja. Så att varje ung människa som står och funderar att bara vandra med Gud, det ger ett spännande liv. Vad härligt. Så har det varit för mig. Ja, det har så att säga. Ja. Jajamensan. Det är fantastiskt. Ja. Och det är kanske just det som är din utmaning. För jag hade min sista fråga till dig. Ja. När vi läser om till exempel när Jesus går med sina lärjungar och de sista dagarna och han lämnar dem och han uppmuntrar dem på olika sätt innan han säger att jag reser hem till min far. Låt säga att du skulle resa hem till Jesus idag, lämna den här jorden och liksom, vad skulle du säga till oss som är kvar, till de unga, vi som fortfarande är här, vad skulle du uppmuntra oss med för ord? Att om man läser sagan om kejsarens nya kläder. Han hade ju inga kläder på sig. Men alla människor stod där och tyckte fantastiskt. Man gjorde det därför att alla andra gjorde det. Och i en viss ålder så vill man bli som alla andra människor. Men vi kristna,
vi kan se på ett tydligt sätt att kejsaren har inga kläder på sig. Men inga andra vågar säga det. Men vi kristna, vi vågar säga: Gud har skapat himmel och jord. Han har skapat oss till gemenskap i sig. Han gav sin son och för att vi skulle ha gemenskap med honom. Och det finns ett mål med livet. Det finns en mening med livet. Och jag skulle vilja ge det till alla unga människor. Nöj er inte med vad världen säger. Var annorlunda. Var annorlunda. Våga vara annorlunda. Reflektera. Och läs Bibeln varje dag. Och tacka Gud. Jag har märkt att tacksamhet, när jag är som mest orolig, jag vaknar på natten, då går jag upp och så börjar jag tacka Gud istället för att tänka på det jag är orolig över. Och sen går jag och lägger mig. Jag känner mig förändrad. Ja. Så Guds ord varje dag istället för Dagens Nyheter eller Svenska Dagbladet. Och att tacka Gud, vara tacksam. Det är nyckeln, tycker jag. Mycket bra. Mycket bra avslut på den här lilla stunden vi fick ha tillsammans. Supertack Bosse, verkligen. Ja, varsågod. Vi är så tacksamma. Tack. Ja, fortsatt och Guds välsignelse. Tack så mycket. Tack.